I Kambodja så använder genomsnittskambodjanen faktiskt 2000 plastpåsar på ett år. Och alldeles för många av de här plastpåsarna hamnar sedan tyvärr i kanaler som den här. Här i Bombay slängs plastpåsarna ofta direkt på gatan där de ligger i stora drivor och lockar till sig flugor och täpper igen avloppen. Bara några ynka procent av världens plastpåsar återvinns. Mycket hamnar i havet och hamnar till slut på stränderna som här. Och de plastpåsar som vajar här i vinden kallas ironiskt för Sydafrikas nationalblomma. Som svensk i USA så är man oerhört frustrerad över de här tunna plastpåsarna som man nästan alltid behöver ta minst två av, och inte kan man återvinna dem heller. Och här i Ukraina finns ingen sopsortering som ni ser. Knappt 5% av plasten återvinns här. Vissa delstater har dock börjat med att ta betalt för dem. Andra delstater som Kalifornien har börjat förbjuda dem. Men sen å andra sidan så har du till exempel Michigan där man har infört ett förbud mot att förbjuda de här plastpåsarna. Här i Sydafrika införde man en skatt på plastpåsar 2004, men ingen verkar riktigt bry sig om det. Och såna här småprasslare, de kostar ingenting. I Indien försöker man nu bli av med plastpåsarna och vissa delstater har infört plastförbud. Här i Bombay är man glad om sophämtare tar hand om dem. Något plastpåseförbud är det inte tal om här i Libanon. Här gör sopkrisen att gatorna med jämna mellanrum svämmar över av sopor. Men sopkrisen har även inneburit någonting positivt här i Libanon. En ung miljörörelse, vilket är ovanligt i Mellanöstern. I Ryssland har 2017 utnämnts till miljöåret. Och från och med januari så är det förbjudet att dumpa plast på soptipparna. Ändå hamnar 95% av plastavfallet just där. Enligt ett nytt EU-direktiv ska förbrukningen av plastpåsar minskas till hälften fram till år 2025. Och vad gäller den här typen av prasselplastpåsar ska man max förbruka 40 per person år. Och det gäller ju såklart även här hemma i Sverige. Dessutom från den 1 juni, kan jag få två semlor? Ja, absolut. Jo, från den 1 juni så gäller en ny förordning här i Sverige att den som erbjuder en påse också ska informera om dess miljöpåverkan. Det kan vara genom att man sätter upp en lapp, man kan informera om det muntligen eller kanske göra något tryck på påsen eller liknande. Ja, det kom den. Varsågod. Tackar. Ja, här är en idé.